alltså det smakar verkligen som grädde. Alltså jag är inte förvånad, för det finns ju grädde i liksom mjölken och så liknande. Det var ju inte riktigt alltså vispgrädde, men det var en tjockare. Hörrni, vad körvar ni om? Hoppa ner från kanten, Maja. Ja, i alla fall. Grädde i kaffet har varit super. Så, klockan är nu 7:20. Klockan 9 ska vi till dagmamman idag. Och sen så ska vi köra igång med att flytta hem djur härifrån. Såg att det var frost ute nu också, så det blir alldeles utmärkt. Ja, så det är som står på schemat. Sen tänkte jag vet inte hur snabbt... Stopp och belägg, du naken fis. Kan du ställa det här, gumsan? Kom. Ja, vi ska i alla fall flytta hem djur härifrån en dag. Nu såg jag att det var frost idag, så det blir alldeles utmärkt. Tänkte att vi ska försöka städa av fikarummet ordentligt då, för där är kaos också. Alltså man vill så gärna hålla efter och ha det prima, men alltså det går inte. Då får man typ städa dag ut och dag in och verkligen, så har inte vi bara någon struktur, jag vet inte. Men skitsamma, försöka städa av fikarummet ner i laggården idag, plus, oj kiktigt, plus, ja, köra hem det här gänget med djur i alla fall. Ja, du får komma in, ställ dig där bara, spring där. Så det är så står på planerna. Idag räcker väl, tänkte jag säga. Ska hämta ungarna klockan 2 så får vi se hur mycket vi hinner. Så, god morgon. Titta här. Så, nu är vi på hemmaplan. Vi har flyttat hem ett kvigäng idag som var här hemma vid oss. Glömde kameran, så jag glömde att filma överhuvudtaget. Så jag får filma imorgon när vi flyttar djuren hemifrån. Mjölklaggorn till, och nu var det virvar här, mjölklaggorn till, ja, upp till där de ska gå, alltså det var ungdjur och sånt. Så vi har förberett, ja vi har kört hem dem härifrån här nere från idag, som sagt glömde kameran då, och sen har vi ställt upp och förberett grindar. Nej, gud vad du skräms, nej inte tuta Ida. Ja, jag försöker filma och ta ut ungar ur bilen. Ja, det kan du göra. Alltså jag orkar inte. Ja. Nej Ida, det räcker. Nej, det räcker. Ingen lek med bilen. Nu tar man ut bilnyckeln här. Ja. Ja, nu vart det väldigt mycket här. Men ja, flytta kvigen härifrån till andra, eller där var ungdjuren. Kan du vara tyst i 2 sekunder nu, du gullig? Nej, för nu har du låst ratten. Det går inte någon mer nu. Så, kan du köra, mamma? Ida. Inte under pott. Min kar funderar på vad som låter för ett fälldans liv ibland. Men som sagt, vi har flyttat hem kvigen här nerifrån till istället av ungdjuren. Förberett och satt fram grinda så att vi kan flytta resterande av ungdjuren hem imorgon. Så att det kommer seminkviger då. På, ja, de är dryga året nu. 11 månader upp till... Jo, det är 11, 12, 13 månader tror jag de är nu. Så det blir perfekt. Skitfina kviger. Men nu ska vi ge mat. Tokunge. Ni är bara busiga ni. Hela tiden. Alltså, god morgon. Klockan är 7:30. 9 ska ungarna vara hos dagmamman. Insåg att det var ingen mat tills kväll. Så jag tänkte jag ska göra ordning köttfärsbiffar, potatis och kantarellsås. Så det finns till ikväll, för jag jobbar... Alltså jag kör ju kvällspasset ikväll. Kvällspasset i morgon. Och ja, Dennis jobbar eventuellt sent idag också, så det är bättre att jag får ihop maten nu så att det finns ikväll när han kommer hem och ska ha hand om ungarna. Och är inte alls peppar den här dagen, det regnar ute, vi ska flytta in djur idag, murrigt och trökigt, så att nej, inte skitpeppar den här dagen ska jag säga. Men det är bara bita ihop och få in oss till djuren. För de djuren vi kör in idag, det är ju kommande sminkvigare, de är ju 11, 12, 13 månader typ. Så ska börja semineras nu. Och de ska bedömas imorgon. För att lägga seminplan då. Vad de ska ha för
Vad gör ni? Så min plan för att se vad de ska ha för tjur och så. Så kommer Marcus ifrån CMX och ska fixa det imorgon. Men som sagt, inte skitpepp på dagen, men det är bara liksom bara bito för att köra på nu. Och så se vart dagen tar vägen. Så ska jag göra ordning de här köttförspiffarna så att det är klart. Tills ikväll. Och peppa igång dagen. Lite så. Men det bara köra på. Då så, kallt och jävligt, dags och ja, flytta sista gruppen ifrån bete. Alltså, ja, flytta hem och det är så jävla kallt. Och det ska bli snö i natt, så det ska inte bli mycket, men det ska bli snö i alla fall. Det räcker och behöver, gillar inte kyla överhuvudtaget. Men det är bara bit ihop. Nu pappa håller på att köpa fodret, ska koppla på vagnen och sen så ska vi börja mata in dem där i follan och så ska vi... Ja, kör hem kriger. Jävlar vad skitigt det var. Oj, det var hänt här då. Den var inte så jävla fräsch den här inte. Gamla bilen. Ja, men. Och sen har vi en sinko som går där. Och jag tror hon ska på slakt nästa vecka. Så hon ska upp hit och gå bland mjölkorna tills vidare. Och fy fan vad kallt. Men. Får vi se om vi tar genom hagen eller om vi tar på transporten runt. Vi får se hur vi löser det helt enkelt. Men ja, vi biter ihop och så kör vi. Lite foder så vi kan mata in dem. Åh jävlar. Jag kom, varsågubben va. Med gamla traktorn, tror kärnan va. Hej, har du lust att stänga av elen nu? Ja, jag sa precis det. Ja, men precis, precis, perfekt. Ja, tack så mycket. Bra, bra. Hej då. Thank you.
jäkelskap. Ja. Men nu har vi lastat på kvigen. Var sån jävla sådär med vägen ska sketa och satt upp kameran. Så nu är vi på väg hem till laggården här uppe. Med Scree 370. Som har gått med kvigen i somras. Av Sina, hon fick ju... Koss, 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 koss! Kom, kom! Fick ju cool en massa titel så vi fick... Sina har slut och tappa mjölken. Så de har fått gått här och haft det gött i sommar. Kom, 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 kom! Nu skyndar vi oss och nu blir det regnväder, gumman. Ska vi ta oss till laggården. Här runt knöken, va? Ropa på kompisarna. Gå upp till dem nu, du. God morgon. Klockan är 5:07. Klockan 7:30 ska ungarna vara borta hos dagmamman. Ja, jag kanske skulle säga först och främst att det gick sjukt bra att flytta hem kviger och ko och allting från betegården. Alltså det gick så bra. Alltså här bra har nog aldrig gått när vi flyttade hem djur från bet, tror jag. Så sjukt jäkla nöjd. Och 370 där som jag tog in till laggården. Hon ska iväg på slakt nästa vecka för hon är 3 spen, så fick hon kol i 2 spenar. Det är liksom ingenting att seminera liksom och spara, utan hon får gå iväg nästa vecka helt enkelt. Som sagt, klockan snart 7. Strax där vid 7:30 ska vara stagmamman. Dennis ringde för ett tag sedan. Det är snö inne i Gävle, de har plogat där i natt. Det är ju bara 3 mil härifrån. Det var snö uppe hos mamma och pappa. Här verkar det ha varit snö, men att det har försvunnit. Snö är det nu? Nej. Men att det ska komma snö tidigare. Eller senare idag, lite grann. Så vi får väl se om det blir så eller inte. Men som sagt, då ska jag iväg. Sen kommer Marcus ifrån CMX ska bedöma, jag tror det är 16 stycken kos, jag håller på i ordning listan här nu. 16 kos ska bedöma och lägga en avelsplan på, plus att det var ett stort gäng med kviger. Ja, de som vi tog hem från betegård ska bedömas. Sen ska jag få kolla lite på kalvarna inne i kalvstallet, tänkte jag få se vad han tycker om hull och allting på dem. Även om jag tycker de är fin, så vill jag ha ett liksom... utlåten från en expertis, om man säger så. Nej, men brukar göra så av ett rådgivare att de får säga sitt ord också liksom, om det finns någonting man kan förbättra eller liknande. Det är ju skitbra om man kan liksom samspela på det viset och liksom få lite feedback, och om man kan lirka och få någonting mycket bättre än vad det redan är. Och sen är det direkt snurrkökningar idag, 9 kvigar, och så sen är det ett avhållning av kalvar, och ska eventuellt kolla på en ko som inte direkt, det bara ligger och flyt, så misstänker sista. Men så ser dagen ut nu, idag hittills. Sen får vi se hur mycket jag hinner filma och hur mycket jag gör. Men jag ska göra mitt bästa. Men först och främst göra i ordning det lilla protokollet tills Marcus kommer, så vi ser vad vi har för härstamning och grejer på just korna. And sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, I'll follow. Kollar du bilar också? Jävlar, nu tappar min penna. Bra. Ingen bil, ingen bil med massa snö. Då åker vi då. Ja. Så jag må ju säga att jag är otroligt jäkla tacksam över att vi körde in alla djur igår. För alltså, det är snö och kallt, är minus, jag hatar kyla, jag gillar inte snö. Eller det är ganska mysigt med snö när det ljusar upp lite så, och för ungarnas del. Men alltså, kyla och vind är någonting jag kan vara utan. Ja, men det känns jäkligt skönt att djuren slipper stå här ute liksom. Det var jävligt skönt att fick in alla djur igår. Att de har liksom sina djupstrapetter och myser på där. Så ja. Lämnat unga nu. Ska ner och så förbereda tills Marcus från CMX kommer. Han lär väl dyka upp snart. Om han inte fastnar i det här jävla skitvädret. Så kör vi på med den här
Nu håller jag på att förbereda, för jag väntar fortfarande på Marcus. Jag har ju förberett vilka som ska kollas här. Kvigen tar vi när vi kommer där uppe, för då kan jag kolla liksom direkt i appen. Vad är det för härstamning, tänkte jag, för jag har inte koll. Jo, men jag har ju för fan, nej jag har ju för fan här, det kan jag kolla nu ändå. Det var ingenting. Men jag håller på att förbereda också, för vi ska direkt till Sundersöka idag. Så då håller jag på att skriva upp vilka kvigen som ska direkt till Sundersöka. Sen brukar jag skriva upp härstamning, vad de stämmer med, och sen kan man liksom bocka av. Det är såhär satisfying. Så det håller jag på att göra nu. Jag tror det blir 9 stycken, vilket är helt jävla sjukt. Så jag tänkte att jag ska kolla när de beräknas kalv också, så jag har lite koll på det också. Tycker inte hon är jättetokig. Så jag funderar på om vi skulle lagt en röd holstein. Hon mjölkar lite. Hon är rätt ny kalv. Ja, hon är rätt ny kalv. Hon ligger pendlar mellan 25 och 30 där någonstans. Ja, jag tror nästan vi lägger en röd, för att hon är inte tokig. Det är hon inte. Nej. Så att... eller bara att spenarna inte ska bli någon kortare. Nej, och inte några rakare ben. Ja, men precis. Sen har vi hon där. Hon är, nu ska jag se, Mansfield R. Hasslab. Så det är en blandning, en tredje kalvare. Så här är antingen en vanlig dos eller kött. Det är ingen hög avkastande kor. Ingen special liksom så. Nej. Hade stora förhoppningar på det. 783, hon är Alcove Capital Game, första kalvare. Kalvade in med mastit i en spene. Eller var bara streptokocker som tur är. Men jag tyckte hon hade ett jävligt huvud hon kalvade in. Mm. Att det var inte riktigt. Nej, det är slängt. Riktigt som jag önskar. Så jag vet faktiskt inte riktigt vad. Hur länge sedan hon kalvade? Nej, vad kan det vara? 2 veckor sedan ungefär. Två och en halv vecka sedan ungefär. Så det var ju liksom penicillin med handen på henne, som var svullen och jäklig. Hon är ingen celler eller någonting nu, för det var ju bara streck och kockar. Men hela hon är ju grov. Riktigt kraftpaket. Alltså hon mjölkar ju, skitduktig på mjölka. Men det är liksom... Nej, nu är inte så. Ett bra bök eller så. Nej. Vad sa du? Kona bök och de är bra. Va? Kona bök om henne mamma. Du menar så. Ja, jag tänker nu. Mamma har trögmjölkad. Var också alltså, ett riktigt kraftpaket. Och stort, eller alltså robust. Mm. Och lika mormor hennes också. Och det var ju 8:e. Så att... jag vet inte riktigt. Nej, det kan hon väl få vara lite driv, men det är djuret. Ja, det är djuret som jag... Ja, för jag trodde, för vi sa det, jag och Kasper, att det var ett jävligt djur. Alltså som en första kalv var de med. Crazy for saying I should slow down, but maybe I'm
Alltså vilken stressdag. Eller det är väl bara, man ska väl inte stressa egentligen, tänkte jag säga. Och gud, hungrig är jag. Nej, men i alla fall, det vart en hel del könsförsök på kviger idag. Vilket är superroligt, för man, då ser man alltså framstegen går fram och så vet man inte när de kalvar in först hur de blir som mjölkkor. Och sen så vart en del biff, alltså kött på lite kor och så lite normal liksom spermadosa, så inte könsorterat på kor. Jag tror det vart en könsorterad dag på kor faktiskt. Sen är det ju, ibland så kalvar en kviga in, hon ser skitbra ut, man lägger könsorterad, sen vid andra laktation så kanske den bara blir pannkaka av det hela. Så att man vet aldrig det här med avel, men det går ju framåt och det är huvudsaken. Så ja, plockade ihop lite doser, vart en ny tjur om jag minns rätt, animation. Sen lite så här. Ja, behövde inte fylla på sig jättemycket då. De har tagit sig dräktiga, har de gjort. Och sen medans jag och Marcus höll på med det här, så var Silje med husdjurstekniken och undersökte sexuppbettan där. Och det visade att hon hade cysta. Så får vi se om hon kommer igång i brunst här framöver. Ja, det är typ så. Så nu ska vi direkt och undersöka lite kviger innan det är lunch sen. Så ja, det har väl gått bra ändå. Kalvarna tyckte Marcus såg jättefin ut också, vilket är jätteroligt. Och sen ja, nej, det känns bra. Och på tal om bra dräktighet, så senaste faktiskt 3 månader så ligger vi på 84% i dräktighetsprocent. Vilket jag är väldigt stolt över faktiskt. Så det känns jättebra. Jag står här med penicillinflaska, är trött, jag är frissen och jag är hungrig. Men vi ska penicillinbehandla sista givande dag på den här korn som fick Staphaurus. Men jag måste bara säga att alla kvigar var dräktig. Jag hann inte ens rigga upp kameran någonting, för de hade kört fast i princip allihop och så hade de bara börjat matat och börjat känna på dräktighet när jag kom upp där. Och alla var dräktiga, alla 8 var dräktiga. Så jävla skönt, så jävla härligt. Alltså helt jävla crazy. Det känns jävligt bra. Och som jag sa tidigare så har vi haft sjukt bra dräktigheter på, så 83-84% nu senast 3 månader. Och vi har börjat fundera på vad är det som har gjort att vi har fått de dräktiga. I princip så bra som har fått. Och jag tror mycket väl att det kan vara sen vi började med sinkomixen. Och när vi har fått en bra kombination på den, så har det blivit att de har kallat in, de har kommit upp i produktion, de har inte tappat just någonting, utan att de har släppt efter börnen, de har renats ordentligt och sen har de kommit igång med klockren brunst runt, ja men 3-4 veckor efter kalvning. Ja, 3 veckor efter kalvning typ. Så det känns bra. Och jag tror det är en sinkomixen. Och jag hoppas... Ja, nej, jag vågar inte säga svart på vitt. För det kan mycket väl att det bara är någon bra... vad heter det? Härva också. Eller härva är bra. Alltså, att det går bra på det planet just nu. Men jag vågar inte säga svart på vitt som sagt. Men det känns bra. Bra dräktigheter. Vi fick ordning på den där med systern. För den for iväg. Hon bara körde in, kände hon syster. Och så tjup, så for den iväg. Så förhoppningsvis kommer hon brunst. Här får vi ta och spruta igång då. Men nej, det känns bra. Så nu penicillinbehandlar den här. Sen är det napphinka som ska göras idag. Köra sin spån. Hur jag ska hinna allting, det vet jag inte. Men vi får ta lite tag i helt enkelt. Nej, jag är så jävla nöjd. Been feeling something for you lately, and I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy, 'cause all I really, really want is to be with you. And I'm like, I'm saying we're just friends, but thinking you're my man. And baby, if you knew, hey, I say I'm doing all right, I'm doing just fine, but I'm scattered, and I cry when you're not around, because it matters, dreaming of your kisses, in the nighttime, knowing what I'm missing, but I'm still like, hey, I say I'm doing all right, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Mm. Oh no,
Att man inte har mycket sopsäckar, för det blir ju en del veckorna, men ja, men så är det sopkorgar och man ska ha iväg massa jävla bröt och skit. Så det är också lite smidigt. Klövverkning idag. Faktiskt är det, jag tror 5 kor av mjölkkor verka. Sen har vi 2 sinkor, en som gått på bete sommar, en vanlig sinko, och sen har vi 4 direkta kvigor som ska fan skit upp. Oh, nej. Det gick bra. 4 direkta kvigor som också ska verkas. Och det har varit full rulle, alltså fan. Det känns som att bort överallt in i stallet. Det blir så hattigt när det är klövverkning. För att man ska fixa kalv, man ska skrapa ner, man ska göra alla andra rutiner samtidigt som klövverkning pågår, man ska putta fram kor, man ska liksom så här. Men morsan, farsan och jag har hjälpts åt. Kasper kommer om typ en timme. Så jag tror vi verkar av dem här, sen tar vi en liten lunchpaus. Och sen tar vi resterande sen. Dock har jag gledde helg. Nu är helgen. Så jag ska ner till Elsa Stockholm och ja, hälsa på Elle. Vi ska vara där helgen, jag och ungarna. Med Elle och Mellon. Och bara ta det lugnt där. Så jag hinner väl inte med att plocka undan allting. Men det är som det är. Vissa dagar är det så. Så ja. Så ligger läget till. Lite klöverkning då. Och jag tror det ser bättre ut än vad det gjorde förra gången. Tror jag. Jag vet att det var en första kalva som har problem med fång. Alltså klövsugesår och så. Men det är fortfarande problem. Och när de väl har fått det så är det ett helvete att bli av med det. Eller ett helvete. Det tar lång tid innan det liksom, man får bukt med det. Sen vet jag inte riktigt hur det ser ut. Så, men det har flyttat på. Jag tror det har varit sammanlagt 27 kor idag. Eller 27 djur. Så att, ja. Vi går ut och kikar läget lite. Thank you.
dagen hittade jag morse, hon är alltid höger bak. Hon var upp förra gången, men inte varit något problem. Men... hon var sen i morse. Vad sa du? Jag skulle inte ta upp den andra fram här, för det fanns ingenting att ta. Hon verkar sist. Ja, hon verkar sist. Hon var akut halsen i morse. Men ingenting i klövspalten verkar vara, men frågan om det är någonting i... Vi ska titta. Du kan ju det där bättre än mig, du, så att... Det var blivit att klippa det här. Köken är dem i alla fall. Ju mer man liksom förstår det, så mer märker man att det är inte så komplicerat. Jag tror att det är här, ja. Och sen om det är eller inte där. Ja. Då kan man titta här. Liksom och se. Och det är ju lite ljusare där och ja, det är väldigt precis. Färskt. Så att vi sätter på en kloss såklart på den här. Ja, släppa den. Ta lite här om det går. Få lite grann på insidan här. Det där blir nog bra. Perfekt. Ja, nu är hård redan. Ja. Alltså, det är så fascinerande. Tjena Magan! Nu får du flytta på dig lite så jag får kika lite. Ja, precis. Jag hopp. Är det här till haltisen, ja. Hur gick hon hit med då? Nej, ingen bra. Jag fick puttarna och så hoppade hon på tre ben. Jag såg hon hoppa på tre ben. Kunde du se någonting? Nej, ingenting. Det känns som att hon sitter i klöven på något jävla vajsing. Ingenting som ser ut som att hon... Kom nu, vi ska bara kika på klöven. Ja, men det är ju bara så här att när man har provat... Ja. Det är viktigt att man bara stiger upp. Ja, eller att du skulle bara, nej då, jag sticker. Ja, nej, eller du har ju själv kanske fått höra att vi är... Precis, liksom. Precis. Nej, men det. Nu kikar vi igen för att se. Många gånger man... Det är många gånger man har tagit upp själv och så sätter man klossen så vart det fel och så sätter man om och så blir det bra liksom. Men jag trodde faktiskt att det skulle. Det trodde vi alla. Ja, precis. Ah, visst, jag ska slipa bort det. Just det, slipas. Jag kör på limmen jag bara. Åh, det är stenhårt. Men när man kollar på den limmen, när det, även om stenhårt så ser det ut som att det skulle kunna vara gummi liksom. För att det blir en sån glansyta. Ja, men det är mer som typ... Ja.
vanliga fall skulle jag inte börja ta bort den, men eftersom det kan vara en böld under. Ja, det är det jag vill fundera på. Sen, det... Som kanske inte syns nu. Nej, men det kan inte vara så att det är någon tunn sula. Marcus Broms, kloss. Ja. Ja, precis. Öppna upp lite om jag säger så. Mm. Men det är viktigt att man inte tar så mycket där. Nej, jag var helt bombsäker på att det skulle bli bra med en kloss på den. För det hade jag gjort själv. Men det verkar ju som att det är... Jättesvårt att se. Men är det inte det här, då är det någonting som sagt. Ja, precis. Eller lår. Man reagerar ganska mycket när man böjer hela. Ja. Och det är sånt där man brukar ta stukningstest. Men det känns ju liksom ingenting. Det känns ändå som att det är värt att testa en kloss ändå igen. Annars vet man att det är båda. Och då måste hon ju vila där båda kan. Ja, kaminen. Men precis. Här är svinhårt. Ja, det är som sagt, det sitter ju den där skiten. Gjorde ni det? Ja, men jag tänker här, hon är jävligt mjuk. Det är ingenting där som kan göra. Sen om hon ömmar eller inte, det kanske hon inte gör, men... Nej, det är här hon liksom går, om du känner det eller inte, men... Nej, det är jättesvårt att säga annat än att bara testa. Nej, vi testar och ser. Med en kloss. Här. Vad sa du? De där som var ute. Ja, precis. De den hela gruppen. Ja. Splitt upp dem på 3 månader och seminerar dem. Mm. Och så vill jag ha lite extra mycket här. Och så, jag vet att det pressas ut också. Så. Det gäller att pressa lite lagom. Mm, precis. Och sen lite mer på slutet. Ja, vad snabbt det är. Här där. Ja, nu får vi se. Annars är det bara boxen. Jag tänkte jag sitta. Det är så jävligt skitigt i skrapgången när allting står still en hel dag, tänkte jag säga, men många timmar. Men det jag tänkte göra nu är att de kor som ska verka på sin sidan och kvigorna ska öppna upp till, tänkte jag. Så får de flaska in här bäst de vill. För vi tänkte ta lunch nu och då tänkte jag öppna upp här, så kan de väl gå här och lokalisera sig eller kika läget liksom. Tänkte jag. Så, ja. Har vi tusen eller någon som har gått in i fållan? Nu tror jag ju inte, men... Janneka, kom in! Så går de här över på sin sida och så rätt över här
Och så ja, samlas de upp här för att bara ta dem bitar till verkstolen sen. Otrolig helg. Jag var även till min bästa kompis Joel, även gudfar till Ida och kikade och hälsade på där en sväng på hans gård. Så ja, jag tänkte avsluta den här vloggen med det, så hörs vi i nästa kommande vlogg.